Nu ska vi ha pepparkakor så man blir snäll. Nu ska jag in och handla mat och då är det ju stört omöjligt att ha den här på sig. Men vi ska ju ändå hålla avstånd. Hur går det? Ska vi sprita oss? Hej hej, här håller vi avstånd. Kolla, här finns ju hur mycket som helst. Ja, här tränger man sig inte förbi. Här gäller det att vänta ut varandra, eller hur? Ja, men tack. Ja. Vi har inte lika stora klungor längre. Tycker de däremot har varit väldigt duktiga på att hålla avstånd. Både till oss i personalen och framförallt mellan kunderna i sig. Det enda jag kanske skulle hoppas är att folk, om de ska handla mycket och bli länge i butiken, då behöver de inte komma hela familjen. Oops, nu var jag lite för nära här. I köerna har de blivit mycket bättre. Förut var det inte bra i början, men nu har det blivit mycket bättre. Men folk glömmer av sig. De blir så inne, jag ska ha det här. Så de tappar periferiseendet. Om jag ska gå däremellan nu, då vart det för nära. Känner ingen stress. Här håller vi avståndet. Det är mycket folk på affären idag. Det är framförallt i trängre utrymmen som mejeriet och sådär. Handlar du på något annorlunda sätt nu för tiden än förr? Jo, jag handlar mer komprimerat. Jag tänker efter, skriver en liten lista och så försöker jag faktiskt bara kanske en till två gånger i veckan. Mm. Vi klappar själva på axeln och säger bra jobbat, håll ut, håll avstånd, tjingeling.